Det är så här gången man ska säga varmt välkommen. Det där ordet får ju lite annan betydelse idag. Men jag lovade mig själv för några veckor sedan att den här sommaren, om det blir riktigt varmt, så ska jag absolut inte klaga. Jag hoppas att vi kan tåla värmen här inne i den här salen. Och ni är jättevälkomna hit. Här ska vi prata om integration. Som ni säkert vet så har Nya Moderaterna under hela våren arbetat med att utveckla politik på olika områden. Och en av de frågor som väljarna talade väldigt tydligt till oss i september, det var att vi har för dåliga svar som parti på den integrationsutmaning som vi befinner oss i just nu och som vi ser framöver. Därför så har vi haft en grupp i partiet som har jobbat fram ett förslag till förnyad integrations- och migrationspolitik. För er som tycker om att läsa och vill fördjupa lite i den, så ligger den på Moderaternas hemsida. Här har vi en mängd förslag, allt ifrån migrationsområdet till integrationsområdet, som vi tror kan möta en del av de utmaningar som vi ser. Vi har definierat flera utmaningar i vår grupp. En handlar ju såklart om det bidragsberoende och det nya utanförskap som ändå växer fram i Sverige. 2006 talade vi moderater mycket om utanförskap, men vi ser att utanförskapet idag ser annorlunda ut. Det är främst utrikesfödda som har svårt att komma in på arbetsmarknaden och unga utan gymnasieutbildning som har den utmaningen. Och vi ägnar nu mycket tid åt att se till att vi ska hitta bra lösningar och svar för att vi ska vinna väljarnas förtroende och kunna förbättra det här området välkomna i Sverige. Kort bara innan jag släpper upp en panel, för det är inte jag som ska tala här idag, utan det är en panel som jag har bett komma hit till oss. Så ska jag säga något om några av de förslag som jag har presenterat. Vi försöker täcka hela fältet och vi ser en väldigt stor utmaning i Europa just nu, att många länder helt enkelt stänger sin dörr för de människor som flyr. Vi ser att fler måste göra mer och vi tycker att man ska använda EUs budget för detta i första hand, använda sanktionssystem. Vi ser alla de som flyr över Medelhavet. Många av dem har kommit via människosmugglare som utnyttjar och gör det här på ett förfärligt sätt. Man vill ha grövre straff för människosmuggling. Vi tror att vi behöver öppna vägarna för kvotflyktingssystemet mer. Det är ett bra sätt att ta sig an de människor som verkligen behöver fly. Vi poängterar att vi vill se ett försörjningskrav som omfattar fler. Vår rapport handlar mycket om att öka arbetslinjen, både i migrations- och i integrationspolitiken. Vi har ett försörjningskrav i Sverige idag. Vi var sist i hela EU med det. Men det omfattar alltså mindre än 1% av alla anhöriginvandrare. Vi vill ta bort en del av de undantagen som idag finns för att fler faktiskt ska kunna försörja den som kommer till Sverige. Orsaken är helt enkelt att en hel del anhöriga som kommer, ofta som nya anknytningar heter den tekniska termen, men ibland kärleksinvandrare, lever faktiskt på försörjningsstöd. Och det tycker vi inte är rimligt. Vi har förslag om hur man tidigare ska ta tillvara på kompetenser. Redan under asyltiden tycker vi att man ska börja läsa svenska, få sin kompetens kartlagd. Det är slöseri med tid och resurser när människor sitter fast, till exempel i en lägenhet i Ställdalen, och inte kommer i kontakt med varken svenska samhället eller det svenska språket. Vi har förslag om som ska underlätta för kommunerna. Kommunerna tar ett stort ekonomiskt ansvar idag. Vi menar att staten måste ta ett större ansvar på olika sätt. Det finns flera konkreta förslag på det. Vi diskuterar också utbildningsplikt. Många som kommer till Sverige har en hög utbildning och de måste komma in snabbare. Men väldigt många som kommer har också väldigt låg utbildning. Det är en stor utmaning om fler ska komma jobb snabbare. Därför så tycker vi att vi ska se över en utbildningsplikt. Vi vill införa det. Vi har skolplikt i Sverige och därför vill vi också se det på det här området. Vi diskuterar om fler vägar till jobb, med lärlingsjobb, med matchningsanställningar och att det fortsättningsvis också måste löna sig mer att arbeta. Vi har mer kvar att göra i Sverige på att just göra det mer lönsamt, att gå till exempel från ett bidrag in i ett arbete. Så rapporten omfattar en mängd olika förslag och den finns på nätet för den som vill läsa. En del av er har säkert redan gjort det. Idag, när man då ska ha ett ordnat seminarium som vi nu ska hålla på med några minuter till, här strax för två ska vi sluta, så är det många frågor att diskutera. Vi skulle kunna ha ett bostadsseminarium. Därför att en av de viktigaste frågorna i integrationen handlar ju om bostäder.
Men det ska vi inte göra. Vi skulle kunna prata om bara kommuner och stat och det förhållandet. Det finns väldigt många frågor att diskutera. Men jag har bett en panel följa med hit idag, komma upp här snart. Där vi ska höra utifrån deras erfarenheter hur de ser på integrationsutmaningar och vad som behöver göras. En av de personer som annonserade, ska jag bara tala om först. För er som kanske vill träffa Patrik Andersson. Han kunde dessvärre inte stanna på ön, så han är tillbaka i Borlänge skulle jag tro. Han representerar ju en del, en väldigt tydlig sektor och visar att politik är inte allt i den här frågan. Civilsamhället, vi enskilda kan göra väldigt mycket för att förbättra interaktion. Odla relationer med andra människor, göra någonting till exempel för att någon ska lära sig svenska. Han startar ju då ett bandylag för somalier som jag säkert har hört talas om. Och jag ville ha med honom gärna för att just prata om det. Men så är inte fallet. Vi kommer att prata om civilsamhället i alla fall. Men nu ska jag välkomna på scen, panelen. Välkomna upp så ska jag presentera er när ni väl har kommit hit, tänkte jag. Varsågoda och inta scenen. Närmast mig är Li Jansson som är arbetsmarknadsekonom på Almega. Och Li har precis några månader sedan nu kommit ut med en rapport som heter 11 reformer som fungerar. Det är en väldigt konstruktiv rapport tycker jag där du skriver och tar upp flera konkreta förslag för hur integrationen ska förbättras. Och bredvid dig har vi Asita Shariatis och det är en ära att ha dig på scenen. Det är inte alla människor som är bossar över 8000 andra. Som är vd, bossa var någonting positivt här nu om ni undrar. Chef för 8000 andra, chef vd för Sodexo. Du har gjort en fantastisk egen resa, men du har också gjort en stor fantastisk resa i företaget med mångfaldsfrågor. Och jag vet att du har många tankar kring integration och hur den ska kunna förbättras. Bredvid dig har vi Daniel Lind. Daniel, han besitter en gedigen erfarenhet med frågor som har just att göra med svensk ekonomi och arbetsmarknad. Tidigare chefsekonom på Unionen, nu samhällspolitisk chef på Jusek. Och vi vet att parterna har en stor del i integrationen, hur den kan förbättras. Och ni besitter också mycket kunskap och erfarenheter. I ditt fall väldigt många funderingar kring akademiker, utrikesfödda. Så varmt välkomna till den här diskussionen. Jag vill också förbereda er redan nu att jag kommer att släppa in för publikfrågor på slutet. Och då vill jag att ni ställer frågor. Korta, konkreta, koncisa frågor till panelen. Men ni kan börja att fundera redan nu så ni vet att micken kommer att gå runt. Hörrni, jag tänkte ju när vi har panelsamtal så här så avslutar man ofta liksom med det mest, vad är det viktigaste nu då? Där tänkte jag vi skulle börja. Jag tänkte att ni bara ganska kort ska få berätta om vad är ni ser, om ni skulle göra en lista med utmaningar på det här området. Vi vet att det är många, men vad skulle stå längst upp på just er personliga lista? Och vad skulle stå längst upp på den här listan med policyförslag, alltså politiska förslag som skulle kunna underlätta för den här utmaningen som ni då ser? Så jag tänker att vi börjar där och vi börjar med Daniel. Ja, då skulle jag säga generellt så här att den stora utmaningen på allmän nivå det är att vi måste börja tänka på integrationen och den stora enorma flyktingvåg vi har just nu i Sverige som en tillgång, som en investering. De pengar vi lägger kortsiktigt på det här kommer att stärka oss och öka den sociala rörligheten på sikt. Det är en grundläggande ingång. Givet det så skulle jag säga att när det gäller policy så SFI måste bli bättre. Högre kvalitet, snabbare, effektivare och eventuellt en plikt, det kan jag inte riktigt uttala mig om. Men det måste bli bättre och det måste bli mer individanpassat och yrkesanpassat. Det andra som är mer för våra grupper inom Jusek. Du skulle bara ha en nu, ja. Och så får du spara lite. Ja. Vi sparar lite. Ja. Gör så. Du ska vi se om Asita lyckas hålla sig till en utmaning och en lösning. Jag har en lösning bara och jag ser det som inte utmaning, en möjlighet för Sverige och för vårt land. Och det är att skapa jobb. Skapar du jobb, har folk arbete, då jobbar man både med introduktion, integration, alla de här svårigheterna som vi har på ett väldigt enkelt sätt. Jobb egentligen skapar identitet hos folk. Vi brukar alltid prata om en av de här största utmaningarna som vi har i Sverige, bostadsfrågan. Har man jobb, hittar man bostad. Så det är jobb som är den största möjligheten som vi har. Och jag är jätteglad att kunna representera näringslivet idag här. För att vi kan skapa jobb. Men vi behöver hjälp från politiken. Härligt, tack för det. Li?
Jag släppte en rapport till faktiskt idag som visar att de svenska partierna i Sveriges riksdag, om man tittar på budgetmotion och på skuggmotioner, så räcker det reformerna där till en sysselsättningsgrad bland utlandsfödda på mellan 59% i partiet som lyckas sämst, vilket Sverigedemokraterna, och 59,8% i Folkpartiet som lyckas lite bättre. Och det är väldigt små skillnader, och det finns ett väldigt stort behov av att göra strukturella reformer som på ett kostnadseffektivt sätt minskar gapet och faktiskt gör skillnad. Och då behöver vi ha processeffektivitet från att individen kommer till arbete genom alla insatser till arbetsmarknaden. Så jag vägrar välja en. Lian som börjar låta som en del av mina politikerkollegor. Jag inkluderar ju mig absolut inte själv i det där, men det är bra. Ja, men det är ju komplext, och det här är ju en väldigt komplex fråga. Det är också när man ser på utmaningar, som Daniel säger, det finns enormt många möjligheter med att människor kommer till Sverige, samtidigt som de också ställer krav, och det är utmaningar i detta. Intressant, det här ska bli spännande samtal. Om vi börjar lite grann med det som Daniel var inne på, en av de sakerna du var inne på var ju språket. Och då skulle jag vilja fråga, för man brukar få olika svar av olika människor, hur viktigt är det svenska språket? Det beror väldigt mycket på vilken grupp du tillhör när du kommer hit. När det gäller så att säga, Juseks medlemsgrupper som kommer hit, så finns ofta ett internationellt språk. Man pratar ganska ofta engelska på arbetet och så. Men generellt så är svenska språket väldigt viktigt. Och jag tror att mycket mer av det bör ske på lärandet på arbetsplatserna. Det är inte 2-3 år i skolan, utan det är så fort som möjligt ut på arbetsplatsen och lära sig yrkessvenska. Vi har ju en del, vi ska få komma in snart allihop. Vi har ju en del förslag i den här rapporten som handlar om till exempel webbaserad SFI, svenska för invandrare, distansutbildning och sådär. För fortfarande är det väldigt låst i tid och rum. Hur ser Jusek på ett sådant förslag? Det är ett väldigt bra förslag som jag har lagt i rapporten när det gäller det. Och vi jobbar väldigt mycket med SFI i Stockholm, vår utbildningsgrupp. Och där ska de börja med det till hösten också. Och det är väldigt bra för alla parter. Flexibilitet och yrkesinriktat. Hur ser Asita på den här frågan? När det gäller språket, jag håller fullständigt med. Det är jätteviktigt. Ja, men det är absolut det nödvändigaste verktyget som vi behöver för att kommunicera med varandra. Men en annan sak som vi glömmer bort när vi kommer till arbetet och vikten att ha ett arbete, det är att lära sig ett nytt kultur. Det är ett nytt arbetskultur. När jag kom själv hit för 28 år sedan, tyvärr har jag absolut ingen bra erfarenhet av SFI. För att om jag hade gjort det som jag hade blivit tillsagt, då hade jag inte stått här idag, det kan jag lova er. Då skulle jag vara hemma i 6-8 månader innan jag ens blev kallad till en utbildning. Och sen vet jag inte vad som hade hänt med min självförtroende under de här månaderna. Så det kan jag inte spekulera. Men det som jag lärde mig, då började jag veckan efter och lära mig svenska. Men sen började jag sökte jobb. Då kom jag in som vårdbiträde. Jag hade aldrig jobbat i hela mitt liv. Så att det här, och det visste inte heller min familj då som bodde i Iran. Jag berättade inte för dem att jag jobbar som vårdbiträde. Och då var det så här att jag lärde mig till exempel ett väldigt enkelt språk som jag använder idag. När jag frågar folk, har du lust att göra det här? Det trodde jag verkligen att de frågar, om jag har lust att göra saker och ting. Men det betyder att jag var tvungen att göra det. Och jag tror att bara det som vi glömmer bort, det är inte bara språket. När man har kollegor på arbetsplatsen, man lär sig ett nytt kultur. Och den glömmer vi bort. Vi bara pratar om, och vi tror enbart att när man sitter på en skolbänk, det är då lär man sig språket. När jag träffade de här äldre, det gav mig även en annan trygghet. Som en person ensam, absolut, jag saknade även med mina mor- och farföräldrar. Jag fick en kontakt med fantastiskt underbara personer som också kunde ge mig kärlek och värme. Och jag tror att där lärde jag mig väldigt mycket av de här koderna. Jag kunde knäcka ett antal koder. Sen självklart, effekten av det var att när jag kom hem varje dag, då hade jag huvudvärk och jag trodde att jag hade fått migrän. Men det var väldigt intressant. Jag hade migrän mellan klockan 8 eller 7 på morgonen till klockan 4 på eftermiddag. När jag kom hem, då försvann migränen. Då fattade jag att det var ansträngningar. Och jag har allt som jag har kommit så långt med tack vare den här perioden. Jag fick ett arbete, jag fick identitet, jag fick lära mig, jag fick chansen. Och det är det som tyvärr de flesta får inte den så här din ansträngning idag. Och att någon öppnade dörren för dig, det är absolut. Det som har... Li, språket.
språket är jätteviktigt, men jag tror att vi behöver bli bättre på hur vi utformar språkutbildningarna. Den grupp som har högst andel som slutför SFI idag är personer födda i Somalia. Men det är samtidigt den grupp som har störst svårigheter på arbetsmarknaden, och då är det någonting som inte riktigt är som det ska. Ett annat exempel som är positivt, som jag tycker är intressant att nämna, det är också hur vi ser till att SFI når fler personer och att det blir billigare. Och där kan vi se att när företaget Hermods tog över SFI i en kommun lyckades man höja andelen som slutförde SFI från 61-81% av deltagarna. Man lyckades också öka antalet individer som omfattades från 500-800. Allting med samma personal. Samtidigt sparade man 6 miljoner kronor åt kommunen när det här blev så pass mycket billigare. Och det kunde man då omfördela till andra välfärdsinsatser i kommunen, vilket man också gjorde. Så jag tror att det är oerhört viktigt att vi diskuterar innehållet i utbildningen, är relevant, leder den till arbetsmarknaden, hur ser genomströmningstiderna ut och hur kan vi hitta nya innovativa metoder att jobba smartare på, för det går att göra bättre. Och då kan vi också hjälpa så väldigt många fler. Du har ju tittat på många olika kommuner. Tycker du att det finns en tendens att när det gäller integration eller migration då, att vi pratar för lite om kostnadseffektivitet? Vi är lite rädda för att prata om kostnader en del, och då glömmer man effektivitetsaspekten. Jag tror att vi har varit väldigt rädda för att prata om kostnader på det sättet, men det är ju själva förutsättningen för att vi ska kunna vara generösa och ta emot. Man måste titta på kostnadseffektiviteten. Kommunerna har massa verktyg i sin verktygslåda som man faktiskt kan jobba med på ett strategiskt sätt. Nacka kommun är ett sådant exempel. Man har fri tillgång till komvux. Man har ett antal olika utförare som utför det här. Man jobbar också med näringslivet och utformar bussutbildningar exempelvis. Och sen ser man också att en väldigt hög andel, nästan 90%, går vidare till arbete och studier. I då komvuxdelen, men så har man också språkutbildningen inom detta. Och där tror jag att det är oerhört viktigt att man tittar på hur man jobbar. För handlar det inte bara om att ständigt ha i mer pengar, utan det är smartare arbetsmetoder som kommunerna har möjlighet i hur man upphandlar, hur man väljer att organisera sig, som man faktiskt också kan få fram. Om vi tittar lite och pratar lite om det här som Masita var inne på, det här att fler behöver öppna dörren. Det finns otroligt många berättelser där ute om människor som har varit i Sverige länge som inte får en chans att komma till anställningsintervju. Sen finns det många berättelser att det går väldigt fort för många att genom ansträngning att man tar sig in. Hur får vi fler arbetsgivare att öppna dörren? Jag ska ge ett exempel. Och det här är ganska vanligt. Jag träffar Sandeep på riksdagen, Sandeep Janin. Han är från Indien. Talar 5 språk. Flera examina, den senaste från KTH, en magisterexamen. Han hade sökt 600 jobb de senaste 2 åren. Kommit till 2 anställningsintervjuer. Efter jag träffade honom så var vi flera som satte igång våra nätverk. Han har kommit på fler intervjuer nu, just på grund av nätverken kanske. Men hur kan detta ske när man samtidigt behöver mycket kompetens? Jag tror att den största utmaningen ligger hos oss själva. Jag är säker på att de flesta av er som sitter här har inga fördomar. Men det har jag. Och jag har jobbat med det. Och det är därför vi har lyckats med det. Så jag tror att det går tillbaka då. Du pratar om nätverkandet. Ja, om man har rätt kontakter, då öppnar de en dörr som i sin led leder att det är en annan som öppnar en annan dörr för dig. Det är egentligen rädslan som var och en sitter. Man ser absolut, jag håller fullständigt med, alla rekryteringar är en risk. Men varför det ska vara större risk om man anställer en som heter någonting annat än Johan? Jag tror att det är där det problemet ligger. Man går alltid till sina kretsar. Man vill vara säker. Man vill anställa en som lik mig. Vi vågar inte ha konflikter. Och man pratar, jag får ofta den här frågan. Vi har 137 olika nationaliteter i vårt företag. 39% av våra anställda kommer från utanför Norden. Tror ni att vi har större konflikt i vårt företag än alla andra företag? Det tror jag inte. Så jag tror att det handlar väldigt mycket om kompetens. Hur har ni jobbat med den här frågan eftersom ni har fått in så många nationaliteter? Vi har jobbat egentligen med den här frågan. Vi jobbade med oss själva. Vi började på högsta ledningen. Vi utbildade högsta ledningen om varför vi ska jobba med mångfaldsfrågor. Vi knyter an mellan svaren varför och våra affärsplaner. Därför att det här gör vi inte bara för att vi är snälla. Det här gör jag inte som företagsledare och vd bara för att det här verkligen stämmer överens med mina egna värderingar. Det här gör jag också
också för att den skapar affärer för oss. Det ger en konkurrenskraft. Jag behöver de bästa kompetenserna. Det är det det handlar om. Jag behöver förstå de här kunderna som finns där ute. Verksamheten ska spegla den samhälle som man befinner sig i. Hur ska jag ha förståelse för den här marknaden om jag inte kan spegla dem? Så egentligen vi såg det utifrån ett lönsamhetsperspektiv. Jag kan direkt se det på sista raden. Och tyvärr det är det som många företagare och många organisationer har missat det. Vi gör det här mångfaldsfrågan bara utifrån ett samhällsperspektiv. Utifrån det goda samhället. Jag gör det utifrån ett goda företagen. Mina ägare... Du tjänar helt enkelt pengar på... Ja, jag tjänar... Mina ägare ställer inte mindre krav på mig som vd om de... En annan person. De vill ha lönsamhet på sista raden. Och att jobba med hållbarhet och mångfald bidrar absolut till lönsamhet. Det har jag fakta som jag kan visa. Vi var inne på, du var också inne på nätverk. Alla har inte nätverken och då är det också viktigt att arbetsgivarna såklart ser kompetens som finns i landet. Men de fackliga organisationerna, du ska inte representera alla, du är här från Jusek, men har ju också såklart en viktig roll att spela. Både liksom i det här med insider och outsider, att man också välkomnar nya människor. Men jag vet att det här med nätverk är någonting som ni har engagerat er i på Jusek. Ja, det har vi gjort. Under ett antal år så har vi ett eget mentorskapsprogram där vi så att säga, hämtar adepter från SFI i Stockholm för våra medlemsgrupper. Och vi hämtar mentorer från våra medlemsgrupper och så matchar vi ihop dem och så låter vi dem träffas under 9 månader ett antal gånger. Och sen träffas de privat löpande under tiden. Och det här är vårt lilla bidrag att försöka göra någonting praktiskt också för integrationen. Och det vi ser är att alla de här 90% av de som går igenom vårt mentorskapsprogram tycker att de har kommit närmare arbetsmarknaden. Så att vi hoppas att vi har någon typ av effekt och vi hoppas kunna skala upp det så småningom. Vi ser positivt på att regeringen nu har lagt fram förslag på främjande medel som man kan söka. Ja, vi funderar på hur vi kan utveckla det här, hitta kanske samarbetspartner hos företag, hitta praktikplatser. Ja. Har du något råd till andra organisationer eller personer som tänker de här banorna? Vad kan man göra? Allt är ju inte politik faktiskt. Nej, verkligen inte. Väldigt lite de här frågorna tror jag faktiskt är det. Men något konkret vet jag inte. Men jag tror att det handlar om att återigen gå tillbaka och tänka att det här är faktiskt investeringar även om det initialt är kostnader. Li, hur ser du att arbetsgivare ska kunna öppna fler rör? Krävs det 15 nya subventioner eller krävs det någonting annat? Jag tror att subventionerna framförallt är någonting vi behöver ompröva för de fungerar inte alls idag. Lönesubventionerna går mellan 4-14% vidare till arbete efteråt. Men ska man dela upp den här frågan om tillträde till arbetsgivaren eller arbetsmarknaden så tror jag det är 2 dimensioner. För det första så har vi ett system där vi gör nyanlända och andra personer som har en svag ställning på arbetsmarknaden helt beroende för sin försörjning av att man befinner sig på Arbetsförmedlingen. Arbetsförmedlingen har samtidigt, ja, de står för 8,5% av rekryteringarna på arbetsmarknaden och marknadsandelen sjunker och har gjort det över tid. Det vill säga andra kanaler är mycket viktigare. Men vi säger till och med att det här är kanalen ni ska använda och då måste vi reformera detta. Det går inte att hålla på som det gör idag. Även här kan man se på andra länder. Australien lyckas väldigt väl genom en konkurrensutsättning av Arbetsförmedlingen att nå fler människor i arbete, högre nöjdhet och en högre kostnadseffektivitet. Så det är en del i den politiska biten. Den andra biten handlar om hur ska man nå arbetsgivare, så att säga, vad ska arbetsgivarna göra? Och då är det ju självklart så att om vi idag har ett utanförskap i Sverige som till 80% består av ungdomar, utlandsfödda och personer med nedsatt arbetsförmåga, då måste ju rekryteringsmönstren också förändras. Man behöver rekrytera kanske lite mer på potential, inte på att man är färdigslipad när man kommer dit, så att man kan få lära sig språket på jobbet. Och det där går bra. Och jag tror att framförallt om man... Vad gör ni på Almega i det här? Almega är en arbetsgivarorganisation, så vi som organisation kan ju inte göra jättemycket, utan det är våra företag som bär och driver detta. Ett exempel här från Gotland och Uniguide, som är ett callcenterföretag, där har man bland annat gjort om hela sin rekryteringsprocess med ett webbaserat verktyg som är helt avpersonifierat, så att man vet inte vilka personer som har sökt jobbet, men man får information och informationen är bredare än att bara skicka in ett CV. Man får svara på frågor om hur man är som person och så. Det var lite intressant, för det här har vi diskuterat många år med avidentifiering egentligen.
Hur kom de på själva på den här tanken? Ja, de ville var egentligen missnöjda med att man kanske hade för hög personalomsättning och att man inte hittade riktigt rätt alla gånger och att det var svårt. Och nu har man sett att det här har varit ett mer effektivt sätt. Och sen naturligtvis i intervjusituationen så vet man ju precis vem den här personen är och det blir identifierat. Men man rensar inte bort liksom personer redan på första nivån? Kanske man får i alla fall ett annat urvalskriterium och precis. Det har fungerat väldigt bra. Så att jag tror att det är sånt som man måste göra och det kan man aldrig tvinga fram. Eller man kan inte reglera sig att alla företag ska göra så. För det där ser olika ut på alla branscher och på alla sätt. Men det är ju företagen själva som bär de erfarenheterna och det kan man lära sig av. Men också när jag skrev en bok med Kenneth Bengtsson som var vd för koncernchef för ICA. Så tittade vi på det gemensamma nämnare i företag som arbetar med mångfald. Vad var det som en nyckeln? Och det är en av de sakerna som verkligen stod ut. Det var att för det första, det är frivilligt. Man har rekryterat någon för att man behöver någon person på rätt plats. Det har varit en matchning som fungerar. Arbetsplatsen, man analyserar vilket jobb det är och vilken kompetenspersonen har och se till att matchningen funkar där. Kopplar ju naturligtvis till Arbetsförmedlingens förmåga att matcha rätt arbetslös person med det jobbet då, men det var oerhört viktigt. Och ledarskapet i företaget och vilka värderingar man jobbar med. Så att det finns ju ganska mycket vi kan se vad man kan göra för att det ska funka. Du räckte handen. Det som jag tycker är intressant och vi behöver även beröra här, det är så här att vi har gått från ett bondesamhälle till ett industrisamhälle. Den här övergången var väldigt bra och lyckat tack vare att partnerna satte sig tillsammans och hittade en lösning. Idag går vi från en industrisamhälle till ett kunskapssamhälle. Men fortfarande med samma villkor som gällde ett industrisamhälle utifrån ett kollektivavtalperspektiv. Det är många som pratar om de olika trenderna som kommer med globalisering, datorisering, urbanisering. Vilken flexibilitet finns i arbetsmarknaden egentligen för att kunna anpassa företaget och samhället till de här? Vi pratar, när jag tittar som jobbar inom servicesektorn, våra kunder efterfrågan har förändrats. Tekniken hjälper oss. Jag säger absolut tydligt och klart att robotarna kommer aldrig att ta över jobbet från servicesektorn. De kommer att underlätta. Men det innebär att sysselsättningsgraden på den specifika tjänsten minskar. Men då behöver vi hitta möjligheten att erbjuda kombinerade tjänster till en medarbetare. Idag har jag en medarbetare på en arbetsplats som egentligen kan få ett heltidsarbete. Kan försörja både familj och leva ett bra liv. Men det kan vi inte göra. Därför då skulle hon eller han gå över olika avtalsområden. Man är anställd på ett kollektivavtal och sen finns det andra. Så konkret jag kan berätta, på ett kontor, du kan städa på ett kontor, men du kan inte sortera post. Och du kan inte dela post. Och du kan inte dela gods. Därför att det är olika kollektivavtal. Och så här kommer inte vårt samarbete eller samhälle att fungera. Vi behöver flexiblare arbetsmarknad för att kunna i slutändan erbjuda bra och heltidsjobb till individerna. Vi glömmer bort människan i det hela. Allting har förändrats, men vi ska inte. Alla de här reglerna som gäller i vår arbetsmarknad ska vara precis som det var när vi skrev den här Saltsjöbadsavtalet. Det behöver en annan flexibilitet. Sen behöver vi absolut skattereformer som underlättar för företagen att anställa. Jobben kommer att få, en del traditionella jobb kommer att försvinna. Nya jobb kommer att komma. Men det är vi som skapar de här nya jobben. Och då behöver vi ge möjligheten till företagen att skapa de här jobben. De flesta gångerna vi pratar, då pratas att skapa jobb inom den offentliga sektorn. Ledsen, jobben kommer att finnas inom näringslivet. Därför att näringslivet kommer att ta över uppgifter från den offentliga sektorn. Därför att vi kan driva det bättre. Och på det sättet, då behöver vi skattereformer som egentligen stärker goda företag och det stärker de företag som verkligen genomför bra aktiviteter. Inte att övernyttja de möjligheterna som finns idag. Idag har vi subventioner. Tyvärr ser jag, vi deltar i massor av offentliga upphandlingar. När jag läser utvärderingen, då blir jag bara förvånad. Hur kan det ens vara möjligt att man levererar städning för
180 kronor i timme. Där självkostnaden för vårt företag ligger på 235 kronor på minimilön. Hur kan det vara möjligt? Jag säger inte att det är svart arbetskraft. Jag säger att det är utnyttjande av subventionsmodellerna som finns. De stackars personerna som jobbar ett år under de här förutsättningarna, de får sparken när det här året och de här bidragen kommer att försvinna. Då går man ut och anställer igen nya. Vi behöver skapa riktiga anställningar för oss. Och därför behöver vi reformer som skapar incitament för företagen som jobbar seriöst. Daniel, vad säger du? Jag tänkte bara en fråga där. Vilka skattereformer prioriterar du där? De skattereformer som egentligen, om man tar det, till exempel, det finns många synpunkter när det gäller till exempel lägre kostnader för personer då under 26 år, att det inte har gett effekten som man har hänvisat eller man har förväntat sig. Men då säger jag att då har vi haft ett annat strukturproblem när det gäller uppföljningen. Den typ av aktiviteter som egentligen skapar en stimulans hos arbetsgivaren att anställa de här utsatta personerna. Personer, ungdomar, och personer som kommer med ett annat bakgrund, som inte har haft möjligheten att komma på arbetsmarknaden. Den typ av initiativ behöver vi från näringslivet för att kunna anställa nya personer. Jag tänker, jobb är ju verkligen en av de absolut viktigaste frågorna som man kan ägna sig åt när man pratar om integrationspolitik. Och hur jobben ska bli fler i olika sektorer. Vi behöver ju fler enkla jobb skulle jag vilja säga. Och vi behöver också fler naturligtvis jobb som är riktigt högteknologiskt avancerade. Därför det är det som driver tillväxt och utveckling. Vi behöver ju både och. Och det här kan ju vara en utmaning i ett land. Och jag möter ju motstånd ibland mot det vi brukar prata om enkla jobb. Kan man göra från vissa fackliga organisationer. Eller man kan möta motstånd från... Man möter väljare på stan och säger, hur ska det här gå? Hur ska vi klara allt det här? Det här är en jätteutmaning. Kommer välfärden att hålla? Och då menar jag att ja, om fler kommer i arbete och olika typer av jobb. Hur ser ni för det första på det jag nu säger om lite att vi ser till att vi till exempel utvecklar RUT för att få fler så kallade enkla jobb? Jag gillar egentligen inte det ordet för det är inte alltid så enkelt. Det är inte enkla jobb men de kanske inte kräver samma utbildningsnivå. Hur ser ni på det, den här vägen, Li? Viktigt. Tittar man på svensk arbetsmarknad så har vi en lönestruktur som är väldigt sammanpressad. Det finns väldigt få jobb i lönespannet mellan 15 och 20 000 kronor. Och det är ju samtidigt en lön som det går att leva på och som det går att ha en fungerande ekonomi för. Och jag tror att vi måste se till att få fram fler avtalsområden där det är möjligt att teckna sådana avtal. Man kan också se att Konjunkturinstitutet säger i en forskningsöversikt att de här höga lönetrösklarna och de väldigt höga lägstlönerna är ett hinder framförallt för kort utbildade utlandsfödda. Och vi har alltså idag 227 000 personer som är födda utomlands, arbetslösa och inte har högre utbildning än en förgymnasial utbildning. Och de personerna måste också kunna komma i arbete. Det finns ju massor av arbetsförmåga där och massa talanger att ta tillvara på också. Och särskilt om man kan kombinera det med lite enklare yrkesutbildningar, kortare yrkesutbildningar. För även enklare jobb kräver ju någon form av kompetens. Man behöver ha i grunden svenska och matematik, men man behöver också ha kunna hantera kemikalier eller kunna ha en omsorgsutbildning och så vidare. Så att arbetsmarknadsreformer och lönestrukturen kombinerat med vissa utbildningsinsatser är oerhört viktigt för att faktiskt nå framåt. Daniel? Ja, från Juseks sida så har vi inte tagit ställning till RUT överhuvudtaget, så det kan jag inte uttrycka mig. Men vad säger Daniel då? Daniel säger att det kan finnas goda skäl för vissa grupper att utöka det där. Jag skulle säga att om vi får komplicera lite det du var inne på, Elisa, så här att rätt jobb är jättebra. Så här, förlåt. Inte bara jobb, vi måste ha rätt jobb. Få in folk på arbetsmarknaden. Vi ser att våra medlemsgrupper, de har lägre löner om de är invandrade. De har en lägre så att säga, yrkesinnehåll än vad de har i sin utbildningsnivå. Så att vi kan inte bara prata jobb, utan vi måste också prata rätt jobb. Och väldigt många är just i fel jobb. Många utrikesfödda, väldigt många är ju på arbetsmarknaden. Väldigt många inrikesfödda jobbar. Men inte alltid det de är utbildade för. Jag ska bara gå tillbaka till... Nu tappar jag förnamnet på Sandip, som jag nämnde förut. Han jobbar alltså, men som tågvärd i Stockholm.
Han har gjort det några år. Han är ju på arbetsmarknaden, men om han får ett jobb som han har liksom utbildning för, så kommer någon annan kunna jobba som tågvärd, såklart. Och det finns ju rörelse i det. Jag tror att det, är lite det skapar det mycket jobbkedjor som gynnar alla. Exakt. Men för att komma tillbaka till lönekostnaden lite kort bara. Ja. Att, jag tror kanske inte så mycket på att, så att säga, sänka lönen, utan det handlar snarare om att jobba med de här yrkesintroduktionsavtalen och annat, där vi kan kombinera lärande på arbetsplatsen med en lägre lön, men en motsvarande timlön. Så du får lön för 75%, för du jobbar 75% och du har utbildning 25% på arbetsplatsen. Det tror jag är bättre ingångar in på arbetsmarknaden än att vi ska ha ett race to the bottom när det gäller lönerna. Ett slags lärlingsjobb, ja. Och olika system av det. Mm. Det föreslår vi också i rapporten, vill jag bara säga. Ja. Li? Jag tror absolut att yrkesintroduktionsavtal även för nyanlända skulle vara positivt. Men vi måste ju också vara helt ärliga med att säga att det har inte växt särskilt mycket och det är väldigt få jobb som har kommit till skott idag. Och det handlar ju också om att det behöver förenklas även de typen av processer. Och därför tror jag att man kan inte komma ifrån att också titta på lönebildningsbiten och att även fler olika typer av jobb ska växa fram. Det behöver ju inte påverka lönen hos någon annan. Jag kan tycka lite problematiskt när man säger att man ska sänka någons lön. Det är inte det som är förslaget. Det handlar om att låta fler olika typer av jobb växa fram, där det också finns fler jobb som har lite lägre löner. Och annars hamnar ju människor utanför, och konsekvensen är ju att man helt enkelt inte får någon försörjning alls. Så jag tror att vi måste ta den frågan på allvar, oavsett vad vi tycker om de här sakfrågorna. För rent empiriskt i de här forskningsstudierna så ser man att en väldigt stor effekt, specifikt på kortutbildade utlandsfödda, att vi har väldigt höga lönestrukturer i Sverige idag. Och det är inte socialt hållbart. Asita? Jag egentligen representerar den här gruppen, eller branschen som du pratar om, enkla jobb egentligen. Men jag kan säga det, utan de här enkla jobben kommer inte samhället att fungera. Om vi tar det på lokalvård, det är många som tycker att ja, det är bara städning. Men har ni tänkt hur viktigt lokalvården på ett sjukhus är egentligen? Sjukhuset kan ha de bästa utrustningen, de absolut modernaste utrustningen på sin operationssal. Man kan även ha attraherat de bästa talangerna. Men om operationssalen inte är städat på rätt sätt, då kan man bara stänga den och gå därifrån. Om arbetsplatsen inte fungerar, då kan inte arbetstagarna på en arbetsplats, oavsett hur duktiga de är, jobba. Så att för mig handlar det om att alla jobb är lika viktiga för att vårt samhälle ska fungera. Sen är det självklart beroende på komplexiteten, beroende på kompetensen som krävs. Då kommer de i olika nivåer, det är olika intjäningsnivåer av jobb. Det blir en annan sak. Men de här behövs för att de här jobben skapar livskvalitet. RUT-tjänsterna, som du säger, det jobbar inte mitt företag just nu med. Men där känner jag att egentligen vi bidrar till att resten av samhället, de som levererar den typ av tjänsten, tar hand om alla kringsysslorna som egentligen en stressad mamma eller pappa skulle ta hand om det. Och där tror jag att vi behöver lyfta blicken och känna att de personerna som levererar de här tjänsterna idag, de är stolta över det. Ja, självklart att vi ska ha rätt jobb för folk. Det är jag övertygad att vi behöver. Och, jag ska senare ge ett exempel hur egentligen vad som vi missar i vårt samhälle när vi inte ger rätt jobb till personerna. Men alla de här enkla jobben behövs. De här enkla jobben är viktiga för de som har de här jobben. De har ett jobb. De har ett identitet. De går hem till sina barn och de kan erbjuda dem, liksom alla andra barn i samhället, de här möjligheterna som finns. Så att, låt inte lägga några värderingar på jobb. Det viktigaste är att man har ett jobb. Sen har man ett rätt jobb. Det blir en annan sak. Jag vet inte om jag får tid att berätta om det där exemplet. Jag har en person i mitt företag som är civilekonom. Han kommer från Libanon. Han kom till Sverige för 4 år sedan. Han direkt gick till Arbetsförmedlingen och ville få jobb. Och då blev han hänvisad till en golfklubb. Han skulle jobba som köksbiträde. Dubbelexamen, han är inte bara civilekonom, han har dubbelexamen. Pratar flytande engelska, flytande franska. 2,5 år jobbar han som kockbiträde i en golfklubb.
tills han bara känner att nej, nu får det vara nog. Jag har inte utbildat mig så här många år för att kunna hamna på den här. Han säger upp sig från det här jobbet. Då blir han arbetslös. Tillbaka igen i systemet. Han har tur den dagen han går till Arbetsförmedlingen igen. Hans vanliga arbetsförmedlare är sjuk. Han träffar en ny person på Arbetsförmedlingen som blir bara jätteförvånad att den här killen har inte ens hört någonting om validering av sin utbildning. Han kommer in genom ett projekt som Arbetsförmedlingen och Korta vägen, Stockholm universitet har, får sin utbildning validerad. Vi fick det veta, har ni plats för en praktikant? Och då det blir det presenterat så här till oss. Han är en duktig kille, men han pratar flytande engelska, franska är nästan modersmålet. Och det passar ganska bra på ert företag. Precis, det är ett franskt bolag. Och hans svenska är inte så där jättebra. Då lägger man en värdering direkt. Ja, han är välkommen. Han kom hit till oss. Efter 3 månader, praktiken skulle vara längre, fick han anställning. Under de här 1,5 åren han har bytt tjänst 4 gånger. Han har avancerats 4 gånger. Om han slutar idag, då måste vi anställa 2 stycken. Därför att hans kompetens är på den nivån som vi inte har någonting. Sen han har underlättat för oss. Varje månad rapporterar vi alla siffrorna till Frankrike. Och ni som har varit i Frankrike, jag vill inte lägga någon värdering, men kanske engelskan är inte den bästa sidan för dem. Han rapporterar direkt på franska. Ska vi inte ha fördomar mot fransmän? Nej, han rapporterar på franska och då blir det inte extra jobb för oss. Då kan han kommunicera. Mm. Och det är det som jag känner. Ingen frågade mig om det var okej att min chef som kommer från Holland eller vår CFO från Norden som kommer från Frankrike inte kunde svenska. Vi utgår ifrån att när de här 2 är med i våra rum, när vi ska mötesrum, när vi ska dra, då dras hela presentationen. Oavsett om det är 50 man som sitter i salen som pratar svenska, då drar man presentationen på engelska. Men inte när Hassan kommer in. Det är det där problemet ligger. Vi har många företag som har engelska som koncernspråk, men skiljer på att man måste kunna svenska språket. Ska väldigt snart låta mikrofonen gå runt. Så det är Sanna här, eller ej, det är Sofia här. Hon kan ställa sig så ni kan vifta till henne så hon vet ungefär var hon ska gå. Vi ska ta några avslutande minuter så ska ni få svara på frågor också, så ni får ju fortsätta att tala även då. Men om vi ska sammanfatta, det här är ett otroligt stort område och det vi har gjort i vår rapport med våra knappa 70 förslag är ju fortfarande täcker ett stort område. Vi har gjort ett heltäckande förslag, men det finns väldigt många utmaningar och väldigt många liksom policyförslag att diskutera. Allt från det här med språkutbildning, språkplikt och utbildning överhuvudtaget till hur får vi fler enkla jobb och människor komma på rätt plats, de akademiker som har hamnat fel. Är det någonting nu ni känner att det här vill jag lägga till innan vi släpper publiken fri? Jag hoppas nu att ni är beredda. Så börjar vi med Daniel. Jag tänkte komplicera bilden lite grann. Jag skrev en bok om social rörlighet för ett antal år sedan. Och det visar sig att de länder i västvärlden som har lägst social rörlighet, det är de länder som har lägst löner för de med lägst lön. De har väldigt stora svårigheter att ta sig upp därifrån när de väl har hamnat där mellan generationer. Det måste vi tänka på. Varsågod, jag vill sträcka ut handen och säga att de här utmaningar eller möjligheter som vi har pratat om, det kan varken politikerna eller näringslivet eller arbetsgivarorganisationen eller fackförbunden lösa enskilt. Vi måste sätta oss vid samma sida av bordet. Idag sitter vi mitt emot varandra i bästa fall. Bättre dialog. Med rörligheten så vill jag bara nämna att ser man på Sverige idag så går nästan uteslutande alla som får ett enklare jobb gå vidare till jobb med högre lön bara några år senare, så det är oftast en inkörsport till arbetsmarknaden. Men det är också viktigt att komma ihåg att företagsklimatet är helt avgörande för att vi ska få de här strukturella reformerna som krävs också. Jag har gjort studier där man ser att effekten av om alla kommuner var lika bra som Sveriges bästa kommuner vad gäller utformningen av företagsklimatet, och det är i nivå med Solna ungefär, då skulle vi ha 275 000 fler jobb i hela Sverige. 50 000 av dem skulle gå till utlandsfödda. Och då handlar det om allting som inte är integrationspolitik. Då handlar det om byggloven, tillståndshanteringen. Det handlar om hur man bemöter företagen i kommunen och vad man gör för någonting som faktiskt gör skillnad. Och det spelar avgörande roll vad man gör på lokal nivå. Men det illustrerar också att vad man gör på nationell nivå med företagsklimatsreformen har naturligtvis också en stor potential. Men en viktig poäng. På kommunal nivå kan man göra enormt mycket. Både vad gäller att se att man är ju arbetsgivare. Kommunen som arbetsgivare har väldigt
en stor ansvar och ett behov av kompetens i framtiden. Man har också yrkesvux och komvux och SFI i sitt hägn, och man kan göra väldigt mycket för näringslivsklimatet. Det är ju verkligen våra 290 kommuner är på många sätt nycklar i detta. Nu ska vi se. Någon som vill räcka upp handen? Bettina, vill du säga någonting? Ställa någon fråga? Jag tyckte jag såg det. Nej. Jag räckte inte alls upp handen, men jag gillar att snacka. Jag vet det, men jag tänkte, du har alltid en fråga. Ja, alltså det var jättespännande att lyssna på er alla tre. Men det var kul att höra, Daniel, att ni har ett sånt där mentorprogram. Och jag har själv funderat lite på det där på kammaren. Och att jag skulle hemskt liksom gärna sprida det där över landet. För jag tänker på alla utrikesfödda som inte har kommit in på arbetsmarknaden. Som sitter på SFI och inte kan liksom knäcka de där koderna som Asita fick göra på den första arbetsplatsen. Men alltså, jag skulle gärna bidra på något sätt. Och nu har jag inte tänkt igenom det här. Men jag jobbar på Sveriges kommuner och landsting. Och har ju liksom alla de där kontakterna. Och jag skulle gärna ta en diskussion med Daniel om hur vi kunde sprida det här ute i kommunerna, att varje kommun kunde liksom ha samla upp de personer som ställer upp som mentorer bara söndagmiddag någon gång i månaden för att liksom prata. Så det tycker jag är ett litet men ett fantastiskt initiativ. Tack, vi tar bollen och träffas gärna efter sommaren. Gunilla ifrån Örebro, säg någonting kort om ett gott exempel som du jobbar med som man också kan sprida över landet. Det kommer ju från Örebro, bara det. Ja, precis. Gunilla Lundberg heter jag och jobbar med en verksamhet som heter IT-guide. Där är ungdomar som är nya i Sverige som går på språkintroduktionsprogrammet på gymnasiet för att lära senior internet. Och samtidigt så lär de sig svenska språket och seniorerna lär sig digital delaktighet. Och det är ju båda de här två områdena liksom finns ju stort behov av, båda grupperna. Så vi är lyckosamt, så vi håller nu på att spridas över landet. Så flera äldreboenden i Örebro. Finns alltså ett rum med datorer där ditt äldre kan komma och lära sig det här med e-legitimation och allt som jag också skulle behöva en kurs i där på de äldreboendet, tror jag. Det kommer unga, ganska nya i Sverige, som både får träna svenska och få prata svenska. Och den här kontakten mellan människor är alltid helt fantastiskt. Precis. Jättebra, ja. Som jag tycker fler ska ta över. Kommer Ulrik här också. Ja, Ulrik Bergman från Borlänge. Jag är lite nyfiken på att höra vad panelen tycker om att arbetsmarknadens parter tar ett större ansvar när det gäller validering. Och att de borde göra eller att ja, hur tänker du? Alltså, arbetsmarknadens parter borde rimligtvis vara de som är bäst skickade att veta vad är det för krav som ställs på de som ska anställas. Och ja, se på vad är det för bitar som saknas för att göra personer anställningsbara? Vi tar Li och Daniel kan börja som Li. Jag tror att vi kan bidra mer än vad vi gör idag där, men jag tror fortfarande att det finns en betydelse av att det på nationell nivå finns en struktur som blir enhetligt över landet. Men visst, vi kan göra mer och vi funderar själva på hur vi kan bidra med det där för våra nyanlända medlemmar. Min bild av valideringssystemet är ju att det finns väldigt många olika system för det i olika branscher och alla har sin egen modell lite grann, eller man behöver anpassa det efter den egna branschen. Vissa högskolor har det, samarbeta, andra inte. Och jag tror att man måste någonstans börja med individen i det här också och faktiskt börja tänka systemet utifrån individen. Individen måste ha rätt till validering och sen så får vi anpassa oss efter det. Det är ju så många olika yrken också. Jag tänker just många har ju högskoleutbildning. Där är det ju universitets- och högskolerådet som jobbar på att liksom översätta betyg. Och det tar kanske lite för lång tid nu, men de gör ju ändå det väldigt bra. Samtidigt så finns det den här legitimationsyrkena som kräver någonting annat. Så det är ju ett väldigt komplext system som kan säkert fungera betydligt mer effektivt. En fråga här bak. Anders Öberg, Studieförbundet Vuxenskolan. Du utlovade lite kommentar kring civilsamhällets roll. Det skulle vara intressant att höra er roll, eller hur ni ser på det. Och sen bara en liten inbjudan till vår vän från Sveriges kommuner och landsting. Välkommen ut i civilsamhället. De här samtalen pågår precis varje dag, varje sekund, året om ute i samhället. Jag tror bara det att man måste förstå att det är där nere som i artärerna eller ute i vardagen som det här är väldigt, väldigt väsentligt.
Ja, då ska jag säga, jag ska lägga till någonting om civilsamhället. Därför att civilsamhället spelar en otroligt stor roll. Vi är ju alla en del av civilsamhället på olika sätt. Och vi har var och en viktig roll att spela där. Och jag tror att integrationspolitik är, alltså, det politiska är ju en del, men integrationspolitiken kan verkligen inte lösa integrationen. Det är ju någonting som vi tillsammans måste jobba med var och en av oss på olika sätt. Och jag tror mycket på, eller, speciellt på kommunal nivå, och men också organisationer, alltså att stötta varandra i just Rotaryföreningar som har många fadder- och mentorprojekt, kommuner som kan göra det, fackföreningar som kan göra det. Jag besökte en fantastisk, en kvinna som har ett bageri i Askersund, en enmansföretagare som lägger med mycket tid, en ganska ung kvinna, på att utbilda i svenska på asylboendet där. Hon gör det, hon brinner själv för det, så hon gör det. Men det går ju också att göra organiserat. Många Röda Korset-föreningar gör ju det. Så att här, alltså, civilsamhället har en otroligt stor roll att spela, och vi kan var och en spela roll. Ska ett litet personligt exempel som jag kom på här och nu. Jag lärde känna en kvinna som heter Sonja. Hon var ung tjej, hon kom till Sverige från Burundi. Vi hade träffats i en kyrka. Hon satt och drack fika hos mig på altanen i Örebro. Och så började hon berätta om hur hon sökte jobb. Jag förstod att hon inte riktigt hade lärt sig på Arbetsförmedlingen hur man sökte jobb. Så hon hade bara skickat in papper, ni vet, och så fick hon aldrig något jobb. Så, men du, Sonja, måste ta dina papper. Hon ville städa här nu då på hotell. Åk dit och visa upp dig, berätta vem du är. Det tog inte många veckor innan Sonja fick jobb. Idag jobbar hon som arbetsförmedlare i Örebro med etablering. Det är ju en sån här fantastisk solskenshistoria, men det var ju inte jag som bidrog till det. Men jag menar bara att vi kan alla, när vi möter människor, underlätta och hjälpa. Det är inte så lätt att veta. Hur söker man jobb i Sverige? Det borde hon ha väl fått bättre information om. Men vi möter människor i busskön eller någonting sådär. Ta tillfället och prata. Vi kan alla vara med och bidra, för det här mötet är ju så centralt och så viktigt. Jag tycker att det är lite spännande när man hittar sätt att samverka på olika sätt mellan näringsliv och, eller näringslivsreformer som ibland kanske också hjälper civilsamhället. En av mina favoritföreningar och integrationsmodell ligger i Växjö. Därför har man bland annat en fotbollsförening som heter FC Araby, som startade en ekonomisk förening i vilket som man sen startar ett socialt företag som med hjälp av RUT-tjänsterna kunde införa städtjänster som man sen sålde till olika kunder i kommunen. Men man gjorde då också nyckeln att de här personerna som var anställda där kanske inte hade alla kulturella, man visste inte exakt hur man skulle städa i Sverige eller vad som efterfrågades av svenska kunder, och då fick man utbildning i det. Det här företaget hjälpte sedan till att driva på kommunen att införa valfrihet i hemtjänsten så att man kunde bli leverantör även där. Och då är det civilsamhället som har tagit initiativ till det i grunden. Man har gjort både lokala och nationella reformer som har hjälpt till och möjliggjort detta, och man har också stärkt civilsamhället lokalt. Så jag tycker att det är lite häftigt. Det är bara att tala. Det är bara att tala. Ja, jag heter Björn Fransson och är väldigt intresserad av de här frågorna. Jag har två frågor, en till panelen och en till Elisabeth. Dels skulle jag vilja ha några exempel, några förebilder. Bara ett land har nämnts som väldigt positivt invandrarland, Australien. Finns det några andra som vi kan lära av? Det är en fråga. Finns det några kommuner som ni tycker är särskilt framgångsrika? Och det tredje, har vi några av de stora svenska företagen utöver ditt som är duktiga på integration? Till Elisabeth skulle jag vilja ha en mer övergripande fråga. Vart går utvecklingen egentligen nu? Igår så hörde vi, eller om det var förrgår, Jimmy Åkesson som står och talar om att han ska bli Sveriges största parti. Han har kanske 20% eller eventuellt mer. Vi har sett utvecklingen i Danmark som ju inte är ganska negativ om man tror på att Sverige ska kunna bli ett bra invandringsland. Tack för kloka frågor. Ni alla behöver inte svara på alla frågor, men vi kan, när det gäller länder och kommuner och företag, så kan vi väl ta några var. Ja, börjar du, Daniel? Då säger jag Kanada är intressant. Så skulle jag säga att det var ett seminarium tidigare i veckan om Olof Ström som via lång historia, mycket samverkan och gemensam vilja faktiskt kan pressa tillbaka utanförskapet i kommunen. Jobbar aktivt med individer, antar jag. Mycket individorienterat. Mm.
Asita, jag kan hålla med Kanada därför att det är både det som jag har läst och läst olika rapporter, men även har haft kusiner som har kommit till Kanada. Välutbildade akademiker som kommer in på arbetsmarknaden direkt utan att någon frågasatte. De kommer in till arbetsmarknaden, de praktiserar, sen samtidigt kan de även få sina legitimationer. Vi pratar om läkare som direkt kommer in. Jag tror absolut, hade de kommit som läkare till Sverige, då hade de väntat flera år innan de hade kunnat praktisera. Men där är det ett exempel då som jag har sett. Frågan angående om det finns stora företag. Absolut, det finns stora företag som har intresset väckt hos dem. Inte enbart bara för att de är goda företag. Därför att de vill jobba med tillväxt och de behöver attrahera kompetens. Jag är övertygad att fler och fler företag kommer att vakna. Men då har tåget gått och det är för sent. Då har vi andra anställt alla de här duktiga, kompetenta medarbetare och vuxit. Jag skulle vilja nämna Nacka kommun som jag redan har nämnt. Och Nacka, Växjö kommun, Solna. Det finns jättemånga kommuner som gör bra saker. Trosa blev också utnämnd till årets integrationskommun för några år sedan. Det är en slump att alla de moderata kommunerna också nämns här. Men sen så finns det ju ett antal länder, Storbritannien exempelvis, som har högre sysselsättning bland utlandsfödda. Även personer som kommer från länder utanför Europa än vad man har bland inrikesfödda. Det går fantastiskt bra där. Och en mycket mer flexibel arbetsmarknad. Avslutningsvis, företag. Jag skulle lyfta hela tjänstesektorn. Tittar man på vart personer födda i Asien och Afrika får jobb någonstans, då jobbar man till 87% i handel, hotell och restaurang samt i övriga tjänster som Almega organiserar. Och där kan vi se att antalet vd:er och högre chefer har ökat med 250% i den här målgruppen. Vi kan också se att andelen som jobbar i yrken som kräver högskoleexamen ökat från 21% till 24%. Så det finns en stor mångfald, det finns en stor spännvidd. Den verkar vara hyfsat nära liksom människor kompetens, man ser kompetensen. Så ja, jag sitter nog rätt. Tjänstesektorn kommer rekrytera all ihjäl den här kompetensen om inte de andra branscherna också börjar komma ikapp där. Och någonting om utvecklingen, det är en väldigt bra fråga. Vi ser ju särskilt efter krisen 2008, den ekonomiska krisen, att både främlingsfientliga partier och populistiska partier växer sig starkare i hela Europa. Detta kopplat också till en stor kris. Alltså den arabiska våren som blev inte så mycket vår utan väldigt mycket vinter och är förfärligt i till exempel Syrien. När människor då söker sig till Europa, då har en del av de partierna vuxit ännu mer. Därför att då, om man var orolig redan innan när saker inte funkar, så känner många människor en oro, tror jag. Det finns främlingsfientlighet och rasism, men det finns också bara människor som är väldigt oroliga. Jag tycker inte att vi som politiker kanske alltid tar oron på allvar. Och det vi vill göra, det är ju att just att se vad är våra svar på dagens och morgondagens utmaningar. Hur ska vi som parti utveckla vår politik? Det är det som är vår utgångspunkt. Och som jag inledde det här seminariet, vi hade inte tillräckligt bra svar i valet 2014, men vi måste alla värna som tror på människors värde att vi ska ha ett öppet samhälle. Man ska kunna söka skydd i Sverige om man behöver skydd. Men vi ska också förvänta oss mycket mer av människor som kommer till Sverige. Vår politik har fortsättningsvis varit allt för omhändertagande. Och vi måste ha svaren på de här stora frågorna som handlar om jobb och bostäder. Och det finns inga enkla svar, men vi har gjort i den här rapporten att ta ett steg att presentera en mängd förslag som vi tror och är övertygade om kommer att underlätta den här resan. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har stannat i värmen. Och tack till panelen för så goda och kloka insikter. Det var bra att ni inte tyckte exakt lika om allt. En varm applåd. Lite sommarblommor här också till er. Har ni frågor och funderingar, är vänliga, får ni gärna höra av er. Rapporten finns på nätet. Tack så mycket och ha en trevlig fortsatt fredag. Och missa nu inte Annas tal ikväll, såklart. Men det är ju ingen som gör.